Ja, men det ser ut att funka bra. Har vi någon fråga här inne så börjar vi med det. Får ni fundera? Annars har jag en reflektion kring en av bilderna som Lars visade, som jag själv hajar till lite på varje gång jag ser den. Det är som en kurva som går upp som sen går ner och planar ut. Men det är ju egentligen en ganska positiv bild som du visar, som innebär hur inflyttningen kommer att öka. Vill du kommentera någonting på den? Ja, men det är ju en bild som höll jag på att säga, ingen annan gör. Alltså staten, Region Västerbotten och så vidare, de gör ju prognoser som bygger på framskrivning av historien helt enkelt. Och då blir ju helt enkelt Skellefteås utveckling negativ. Det är därför som den nationella basprognosen, den säger ju att Skellefteå ska minska med 6% fram till 2040. Så ser omvärldens bild ut på Skellefteå. Men vi ser ju någonting annat. Och vi kan väl säga, jag beskrev ju också att statsmakterna har ju lite på olika sätt omvärderat oss, liksom lämnat idén om sin egen prognos och ändå stött oss. Men vad vi gör där är ju att vi har försökt titta på det här nya näringslivet, dess arbetskraftsbehov, och försökt växla det då till ett teoretiskt, alltså en befolkningstillväxt relativt vad det här nya näringslivet behöver. Och det där kulminerandet, det är ju relaterat till att den här industriboomen, alltså Northvolt och de här underleverantörerna har ju liksom, de har ju visat på deras arbetskraftsbehov. De har visat också en tidplan, alltså deras ramp up så att säga, för den där verksamheten. Det vi inte vet är ju naturligtvis vad som kommer efter det. Så därför att det där går ner på det där sättet, det är ju ett sätt att liksom säga att då stannar liksom den där industritillväxten av. Men vår befolkningsutveckling kommer att fortsätta, eftersom att vi kommer att fortsätta att ha en tillväxt i framförallt offentlig sektor. Jag tänker på att det som kommer därefter är ju byggandet av Norrbotniabanan, byggandet av E4, byggandet utav de här stora infrastruktursatsningarna i övrigt också. Och vi kommer att behöva, alltså den här inflyttningen som nu pågår under en 3-4 år som är väldigt kraftig, den kommer ju att leda till fler barn. Alltså vi måste expandera skolan, vi måste expandera omsorg. Det kommer att komma behov av mer handel och så vidare, och den kommer med lite efterskott helt enkelt. Lite samma sak där, man trycker på start och sen pratas det på. Har vi några frågor från er som har varit här och lyssnat, eller från er som sitter i panelen och har lyssnat? Tack. Tack. Lage Burman heter jag. Med all respekt för det bra byggande som görs från Skellefteås sida, och med all respekt också för den svåra situation vi har nu med ekonomi och sånt i samhället, så ska jag vilja skicka en passning till er om att byggandet här borde, som man borde bygga lite mer exklusivt så att säga för de boende i centrum. Inte bygga lite bara basic och standard, utan ta lite edge i det hela och göra lite tuffare lägenheter. Inglasade balkonger, dubbla badrum, mindre hallar och sådana saker. På en yta på 80-85 kvadrat så skulle man kunna skapa verkligen ett bra lägenheter för de boende. Jämför till exempel med bilbranschen, så bygger man ju inte bara gamla Amazoner idag, utan man bygger ju tuffa, bra bilar. Gör likadant med bostäderna, tycker jag. Ja.
Alltså, vi utgår ju från vår enkätundersökning här som visar storleken på lägenheten som man önskar. Men det den också visar, som jag inte tog upp här, det är också betalningsviljan. Hur mycket är man villig att betala i hyra för en lägenhet per månad? Och den typen som du beskriver, jag tror att det är många som vill ha det, men det kostar ju också lite mer pengar att ha de här typen av lägenheter. Så det är ju någonting man får ha med sig. Jag tänker Patrik, som träffar väldigt många olika exploatörer. Hur diskuteras den här frågan? Jag tror att vi kommer få se väldigt många nya olika boendekoncept som kommer komma de kommande åren också. Tar man bara utifrån de exploatörer och byggherrar vi träffar som vill bygga i Skellefteå, så är det allt möjligt från olika co-living-varianter till väldigt exklusiva bostäder man vill bygga. Men det handlar ju mycket om vad det finns för målgrupp och betalningsvilja för det här. Men jag tror att vi kommer få se en större variation och ett större differentierat utbud framöver än vad vi haft hittills, tror jag. Bra, och då har vi åtminstone en person i bostadskö för de bostäderna. Har vi några fler frågor? Tack, Bo Gunnarsson heter jag. Hållbarhet är ju ett nyckelord, har vi hört idag. Och med tanke på accelererande klimatkris så är det ju helt nödvändigt att fokusera väldigt mycket på det. Vi hörde ju Skebo säga att man har bland annat klimatsmarta upphandlingar. Det tycker jag är bra. Men vad gör man mer i bostadsbyggande när det gäller klimatsmarta lösningar? Ställer man krav på de som etablerar och bygger om till exempel solceller på taken? Gör Skebo det? Gör man det när det gäller industribyggnader? Finns det andra konkreta klimatsmarta krav som Skellefteå kommun ställer på byggare och byggnationer? Ska jag vilja höra. Tack. Ja, alltså överlag skulle jag säga att vi kanske inte ställer direkta krav, för vi hamnar i en knepig sits när vi börjar ställa särkrav som vi inte får göra när vi säljer mark och när vi planlägger och liknande. Men vi är ju väldigt drivande och uppmuntrande, ska jag säga, till att man gör hållbara och innovativa lösningar i sina bostäder. Och det kanske vi framförallt gör genom att vi konkurrensutsätter vår markförsäljning. Det vill säga att vi har gjort tävlingar där vi har utvärderat väldigt mycket på hållbarhet och innovation. Vi sätter liksom ett fast pris, att priset på marken vi säljer är inte en fråga, utan det handlar mer om vad får vi för produkt, vad får vi för kvalitet i bostaden, där hållbarhet och solceller på taket eller olika energiåtervinningslösningar och annat. Mobilitetslösningar är en annan sak som går med hållbarhet i det där. Så att vi ställer kanske inte riktigt krav på våra exploatörer, men det är en väldigt viktig fråga som vi ändå får fram. Och jag tror vi har ganska bra nivå på våra bostäder som har byggts nu ändå. Och så försöker vi påverka, vi försöker informera, och vi har ju en plan för hållbart byggande. Kommunen har en sån plan och ett program för träbyggande också. Det här är ju liksom vårt, vad ska jag säga, påverkansmaterial när vi nu inte får ställa särkrav, som Patrik säger. Nej, men och som hjälp för att vi ska hitta liksom de här hållbarhetsaspekterna när vi hittar exploatörer till kommunens mark, så har vi ju också riktlinjer för hållbart byggande. Det är en checklista som vi ber exploatörerna fylla i, så vi ser vad har de för ambitionsnivå i det här. Så att den är ju ett jätteviktigt liksom verktyg för oss att utvärdera det här ändå. Tänk som en egen reflektion på det också. I och med att säga att vi ska göra den här expon, som också ska vara någonting att komma och besöka Skellefteå för att titta på hur vi har gjort, är ju ett sätt att själva höja ribban för vad är ett hållbart och attraktivt samhälle. Nu är ju du ganska ny in i rollen att jobba med Expo, Elena, men från Helsingborg tänker jag att man jobbade mycket med de här frågorna. Kan man säga att arrangera en expo påverkar sättet att bygga? Eller om du vill skicka vidare till Lars.
Ja, jag tänker det här blir ju en, lite grann som när vi startar den här 2030-strategin, så handlar det om att vi tillsammans behöver diskutera vilket samhälle vi vill ha. Och de här diskussionerna, alla de här dialogerna som vi kommer ha framöver kommer ju självklart resultera i att de här frågorna ständigt lyfts på olika möten, oavsett om det handlar om byggande. Och jag skulle kanske hellre vilja lyfta den här sociala hållbarheten. Det är kanske den som kommer att komma upp på bordet ännu mer när vi pratar bostadsbyggande eller när vi pratar byggande generellt. Så det hoppas jag få till framöver. Jag hoppas också att vi får till engagemanget hos invånarna. För det är lätt att man tappar det när det går så fort. Men det hoppas jag att vi kommer kunna hålla kvar. Det fick bli slutordet.